Jag tror att den inte börjar här nere. Den leden börjar här uppe. Då är den Belgium. Ja, förutom att de markerar den på kartan. Jag känner en fläkt. Och en hare. Tror han var sådan också. Bara känsla. Du ska lägga all din energi nu. Direkt. Han går upp så. Utmärkt, de vill släppa skotrarna. Det här kommer skoterleden. Kör väl upp så. De vill inte in dem i samhället. Jag tror den är brantast, men kortast. Det är långsammare uppåt. Nej, klart. Vad segt det där var. Det var väldigt segt. Det kändes så bra. Mer än jag vill erkänna. Jag vill erkänna det. Vad är leden då? Där är den. Till och med satt en pil. Det är sitterstugan på bägge då. Ja. Vad såg gurkfjärdet då? Nu går vi fram. En sån igen. Hönsbär. Hönsbär, ja. Du vill veta faktiskt. Ja. Ja, en sån också. Såg vi också på den där. Här tog vi upp mjölksyran. I know, I know. Än så länge. Så verkar inte vara samma taktik. Nej, det är mer standardmyggen. Ja. De känns mindre än åring nu efter igår. Man ska ta det. Ja, förutom varmen då. Stackars nu. Stackars lyckan. Den här i början av veckan så hade vi varit döda. Ja. Nu tar vi korta stopp. Och går långsammare. Hör en bris. Ser också mängder med hundspår. Ja, jag får komma tillbaka. Vi ska inte ta bäcken då. Ja. Utsikten blir inte sämre direkt. Mycket kan vi ta video. Ja, jo. Nya plankgångar nästan. De ser rätt fräscha ut, ja. Du kissar överallt, va? Så. Ja. Och andra saker. Все подойдет. tulossa tuolta. Eikö sä ole? Jag ska ju faktiskt billigt erkänna att jag gör redan bara för att heta hunden. Sen hon blir så här, vad händer nu? Det är så här. Vill du ha vatten, gumman? Hallå? Vill du ha vatten? Ja, jag vill ha vatten. Jag kan ju inte varm, men... Jag är lite vänlig mot henne också. Hon kan dricka lite. Hon ska ta en pinne. Ja, det var det hon skulle göra. Det är lite en pinna. En pinne. Kom här, kom här. Aamu, Aamu. Ja, det är den här. Ja, det är inte bara på den här. Ja, ja, vi ska upp där. Aamu, du kan ta med den. Jag är inte helt med dig på den. Aamu, ska vi gå på fjället eller? Du vet, det vi är här för att göra. Det är en sån jävla dag ut och andra. Ja, jo. Helt alltså. Det var inget tillståndet för den här dagen. Alltså, vi tog inte emot. Och bara det faktum att vi valde att vi ska gå ut idag. Jag kände att nej, jag vill inte. Hela min kropp så, nej. Se en puss. Ja, i vår framtid. Det var skapligt igen. Nej. Du hade ett lite eget lokalt mångdomar. Lokalt styra. Allt lokalt mångdomar. Jag vet komma. Skulle bara ner pulsen lite. Jag känner en starkare bris. Jag tror inte det är nog dock. Jag vågar svära på toppen nämligen. Det är bra. Nice. Okej, du kissar igång, sorry. Här var myggen. Här var myggen. Ser du? Det var vänsterbenet som är sånt, högerbenet stannar kvar. Det är inte vänster. Men som sagt, jag klagar egentligen lite. Alltså myggen är lite jobbigt, men herregud vilket vi. Ja. Tanken är brant ner för att det har varit. Kan hålla med om att det var lite jobbigt att gå upp. Jag tror det är en gök på varje fjäll. Eller så är det samma gök som följer oss. Jag tror det är samma gök som följer oss. I öronen. Vilket kanske inte är så bra. Jag har blivit mer proficient att ta den där jäkeln. En teknik. Gott här med att du tycker lite kuligare nu. Svansen är uppe och lite roligare igen. Nu ska det ju egentligen vara natt i Hemhavan och Hallaby. Ja. Ska du ner där, gumman? Verkligen. Okej va? Du behöver vatten, så får du vatten. Du drar allt vad du har. Fint faktiskt lite uppåt här. Om du tar bilder. Det tänkte jag ta. Jaha, jag vet vad. Ja, men... Var det en så bra pinne? Det var därför du gick ner. Ja, men... Ja, kom då. Ja, men kom så får de gottis. Då skiter vi i pinnarna. Mm. Joo, kovin. Jag har funderat på att testa. Du drar, gumman, vet du det? Du har inte dragit så mycket på tag. Det var ganska skönt. Ja, jag känner igen det här området, för det har mycket mygg här och vill bort därifrån. Det är inte så farligt att gå på det här sättet. Jag tycker det. Vad är det du tittar på nu? Nu blev det varmt. Ja, temperaturen har gått ner. Ja, temperaturen har gått ner. Det är inte lika i närheten så varmt som var när vi gick upp. Men jag är väldigt varm. Men det är ju på grund av att jag har jobbat upp här. Det är den här överraskningsvarningen börjar komma här lite. So far, so good. Förutom att Aamu hela tiden stannar i diket. Det är faktiskt dåligt vatten för mig i min båta. Ja. Någonting säger mig då.